Tack då för dagens dubbel att ta sin början. Nu handlar det om Peter Johanssons minnesloppet, lärlingslopp. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Stoppen har gått i V64, femte avdelningen, dagens dubbels inledning. En av förhandsfavoriterna öppnar snabbt, nummer 2 MT Mighty Winner, som brakar till ledningen. Utifrån kommer nummer 8 Finish Star. Han drar utvändigt då till 4 Hövings Venus. Vi är på väg ur den första svängen. Hänger i tredje spår, det gör nummer 5 Hillcrest Prayer. Fram via tredje spår med 4 Hövings Venus, som då tar plats först i andra spår utvändigt om nummer 2 MT Mighty Winner. Vi kommer till halvvalspasseringen. Kilometertiden på 1:16,5. Nummer 5 Hillcrest Player på gång här via tredje spår. Kommer här 1500 meter ifrån mål. Sedan följer i rygg på ledaren 3 Elof Palema. Finish där, så kommer Hillcrest Player ner i andra spår som 2a, 3 in till nummer 1 Ibiza Nollan. Så ser det ut här i dagens dubbels inledning. De två förhandsfavoriterna, 2 MT Mighty Winner, 4 Hövings Venus, sida vid sida. Upp till varvspassering då. De kommer till kilometertiden för 1000 meter här. 2 MT Mighty Winner, Hövings Venus på utsidan på 1:17,2. Snabbt angrepp här då nerifrån kön kommer från nummer 11 Staro Leonardo, som förbättrar sig snabbt här via tredje. Får svar av 4 Hövings Venus, 2 MT Mighty Winner. En rejäl rush här och ute på långsidan, så är det 3 hästar i bredd just nu nere från kön. Även nummer 10 Ankel Di Poggio. Rygg på ledaren, det har 3 Elof Palema när vi ska ut på den sista bortre långsidan. 2 MT Mighty Winner halva längden före 4 Hövings Venus i andra spår som 2 nu då. Staro Leonardo. Sedan har vi invändigt läge längden ner också för nummer 12 Digger Smasher. Följd av 8 Finish Star. Men det är 2 MT Mighty Winner som leder här halvvarvet från mål. Har fortsatt utvändigt 4 Hövings Venus. Sedan följer Staro Leonardo i andra spår som 2a i rygg på ledaren. Nummer 3 Elof Palema. Mitt i slutsvängen 2 MT Mighty Winner försvarar sig alltjämt mot utvändiga nummer 4 Hövings Venus, som ger en tryckare till här under upploppsdags och duellerar dem fortsatt. Nu kommer Staro Leonardo och bryter ut och galopperar. 2 MT Mighty Winner har greppet när nummer 4 Hövings Venus gör en sista ansträngning. 2 MT Mighty Winner är på väg att rycka ifrån 4 Hövings Venus och segla ifrån här för Henriette Larsen och vinna Peter Johanssons minne nummer 2 MT Mighty Winner. Diskvalificerad nummer 11, Staro Leonardo med Bernardo Grasso. Lopp 8, V64-5, dagens dubbels första avdelning, V43 och V31. Peter Johanssons minnet lärlingslopp här, segrar program nummer 2 MT Mighty Winner och Henriette Larsen på segertiden 1:15,2.
På andra plats nummer 3 Elof Palema, Peter Sadell och 3 nummer 4 Hövings Venus, Tobias O. Eriksson. Ordningsföljde mål 2-3-4. Empty Mighty Winner är uppförd av Mr. Trotting Aktiebolag i Strängnäs. Det är Sven-Göran Sjöström i Lindome som äger, tränad av Peter Untersteiner i Sulken, Henriette Larsen. Vi hälsar Henriette hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 2 Empty Mighty Winner och prisutdelare i Peter Johanssons minne. Det är Magnus Skäryd. Då har vi kört Peter Johanssons minneslopp 2018. Segern till Henriette Larsen som vann med arbetsgivaren Peter Untersteiners nummer 2 Empty Mighty Winner. Och det här var ju andra gången som Henriette vann det här loppet. 2016 hette hästen Frankie Bodde och ikväll Empty Mighty Winner. Gratulera. Tack så mycket. Har du vunnit det förut? Ja, jag vann ju för 2 år sedan med Frankie Bodde, så det var kul att få stå här igen. Blev loppet något liknande som då eller? Nej. Det kom du inte ihåg? Jo, det gör jag. Då hade vi spår 1 och han öppnade inte så bra, så vi fick styra på sista långsidan och då spurtade han väldigt bra. Då blev det spetsa slut. Ja. Var det ungefär så du hade förväntat dig på förhand? Ja, det var tanken. Det var plan A. Så blev det också. Vad upplevde de här? Det var ju körningar i omgångar. Ja, men jag körde inte så fort, så det är klart att de försöker vara med i matchen, men han svarade väldigt bra hela tiden och hade bra svar i tömmarna. Ja, du var aldrig orolig? Nej, han stannade lite sista biten, blev bekväm, men då hade vi så långt försprång så då var det lugnt ändå. Vad tycker du om den här hästen? Nej, men han är jättefin och kör snäll och trevlig och gör ingenting i onödan och gör det bra. Ganska allround och ja, en fin tävlingshäst är han. Betyder något extra att vinna de här lite mer större loppen? Ja, men det är ju klart att man vill vara med och visa fram sig i de här loppen och ja, nu står man ju med i listan i programmet. Gratulerar till det. Tack så mycket. Då ska vi hylla vinnaren i Peter Johanssons minne. Här kommer Henriette Larsen bakom nummer 2, Empty Mighty Winner. Resultat lopp 8 här segrade nummer 2, Empty Mighty Winner på tiden 15,2. På andra plats nummer 3, Elof Palema och 3, nummer 4, Hövings Venus.
Vinoddset på Empty Mighty Winner 2,99. Platsen 1,45, 1,73 och 1,27. På V64-spelet inför den sista avdelningen finns det kvar 4540 stycken system värde 833 kronor. På V4-spelet finns det kvar 548 stycken system och där steg värdet till 576 kronor. Och kvällens V3-spel har omsatt 37 730 kronor. Att utdela finns det 28 298 kronor. Och efter den första avdelningen finns det kvar 1002 stycken andelar. Utgångsvärde 28 kronor. Rätt trio 2, 3, 4. Triodset 58,94. 58,94. Tvillingen 2, 3 eller 3, 2. Odds 15,23.